Ja, nu funkar det. Välkommen till ett helt ny Overwatch-video. Jag är med Gran idag, så kör vi en helt ny bana på Overwatch som heter så mycket som Horizon Lunar Colony. Den här banan är Winstons typ hemplats, där han är uppvuxen i rymden. För han är ju liksom så här en, ska man säga, ingenjörsapa. Nej, men han är liksom en professors lilla apa som själv blev en professor. I don't know, ni har säkert sett storyn själv, så ni vet ju vem Winston är. Men det här är hans liksom plats i space liksom. Här är han ju uppvuxen. Och jag tänkte att vi kör lite Hanzo. Se om jag kan få hennes kill sen. Och som sagt, det är aldrig första gången jag spelar den här banan ens. Så jag är riktigt noob på den här banan. Så jag kan inte säga att jag vet ett skit om hur banan är uppbyggd eller någonting. Men det blir säkert skitbra! För banan... Ja, där kommer till och med Winston. Du ska se, någon som lever in i storyn och kör Winston. Det är nice. Ja. Det är kul att någon försöker leva sig in i storyn och köra Winston. Oh, satan vilka frags jag gör. Alltså, det här är ju fan till och med bra video. Nej, men det här banan känns ganska soft. Ganska öppen. Känns som en öppen bana. Nu kommer Winston där, ja. Ja, precis. Sluta svinga runt med det. Åh, men jävlar vad jag tjuttar! Jag går fan hem alltså. Damn! Ja, vi kör. Jag får en sån. Jag skulle ju behöva lite healing. Ja, nu kommer det... Okej. Det hade varit roligare om drakarna liksom kunde krocka med varandra. Då hade det blivit så här värsta explosionen och alla bara dog. Typ värsta nuken eller någonting. Men det är lite väl mycket tänkande här. Vi har 5 eliminations, 4 final blows. Det är rätt nice. Nog för att de håller på contesta nu, och det tycker jag inte om. Men vi har 2 killar på plats. Jag följer efter han här. Jag följer efter Reaper. Han lär ju veta var han springer. De får den. Nej! Och tar vi nästa objektiv då? Där borta, där är vi A. Eller B menar jag. Ja, jag är på väg till B. B var jävligt öppen. Här ska man egentligen köra Bastion skulle jag tro. Bastion tror jag skulle göra sig jävligt bra här. För det finns så mycket öppna platser. Fast i och för sig. Är det öppna platser så har ju de väldigt lätt att se Bastion också. Men ja. Jag vet inte, jag flummar bara. Eller jag spekulerar om hur bra den här banan skulle vara med olika karaktärer. Jag gillar att alla våra mates är liksom där framme. Kör en sån här YOLO. Kunde ha träffat någon. Bra att jobba på att träffa mig själv. Fast det går i och för sig inte. Men det hade varit fränt om det gick. Jag kan ju inte skjuta igenom väggen. Jag är inte wallhack. Eller wallhack har jag, men jag är inte... Jag kan ju inte haxa liksom. Wow! Oh, 2 mot 1. Det här är ju inte schysst. Det här är inte schysst. Det här är inte schysst. Jag är 2 HP. Damn! Okej, vart är mina mates då? Guys! I need you! I needing you! Jag är inte klar det helt själv. Ja, nu kör jag han sin blossom. Sin lilla ros. Det här är ju inte möjligt. Det här är ju inte möjligt någonstans. 4 tanks mot mig. Nej, men 2 i alla fall. Det känns som 4. Jag behöver HP. Har vi inga healers? Förlorar vi? Nej! 3 minuter, det gick ju jävligt snabbt. Men jag tänker faktiskt att vi kör en till match på den här rundan. Och så tänker jag faktiskt visa till game mode som kom i den här patchen som kom nu då. Som heter Low Gravity, vilket jag låter helt skumt. Typ flyga runt eller vad fan man nu gör. Men vi får se. Vi kör en runda till på Horizon Lunar Facility. Nej, Colony. Fan, jag hade nästan rätt. Men vi är snart tillbaka. Så stanna kvar. Ja, då var vi tillbaka i en till match på Horizon Lunar Colony. Och nu tänkte jag faktiskt att vi skulle hinna titta runt lite på banan innan vi börjar. För det var defense igen tyvärr. För det hade varit kul att prova attack på den också. Men man kan inte få allt man vill ha. Nu tänkte jag faktiskt att vi skulle köra så mycket som Roadhog. För att Roadhog är typ den tanken som jag spelar bäst. Stop little boy. Ja, han vill på. Och här är vi A, eller Adora. Den Cavra. Och här, jävlar, alltså jag gillar atmosfären. Jag tycker det är en riktigt häftig bana faktiskt. Tycker jag. Jag tycker faktiskt om. Buckle up. Buckle up. Life is pain. Nu ska vi se. Nu kommer de här snart. Och de kommer väl, jag har ingen aning. Kommer de därifrån? Där kommer de, okej.
ska se om jag kan få någon schysst hook här. Någon sån här random hook. Oh, nej, för tidigt. Fan, tryckte jag för tidigt för. Jag ska se om jag kan vinna den här. Oh, damn. Det smäller. En fire eller någonting. Jajamensan, jag hörde rätt. Hooked, bitch! Så ja, och så får vi ut den här lilla nissen här som vi ska döda, trodde jag. De har även buffat Roadhog. Alltså, de har gjort Roadhog bättre. De har ökat hans styrka på hans vapen. Så han har 5 skott istället för 4. Ja, det är väl typ... De har höjt accuracy på den här, för mig. På plasmabollen. Men jag kan inte lova någonting, men jag har för mig att det är så där. I guess it is. Men det är nice att de har liksom buffat Roadhog. Och sen så var det någon mer de hade buffat som jag inte kommer ihåg vilken det var. Någon som jag egentligen inte bryr mig ett piss om så. Enemy contact. Hook, kom hit. Nej, miss hook. Miss hook. I let the dragon consume you. Wow, okej, jag fick en hook på någon, men jag fick inte tag. Du, det sprang någon här. Jag tyckte jag såg det. Jag märker väl om någon börjar ta över. Ja. Oh. Det känns ovant av 5 skott. Oh, damn, okej, jag kör. Men det känns jätteovant av 5 skott istället för 4, för då kan man liksom skjuta mycket, mycket mer. För ett skott kan göra ganska stor skillnad. Men nu körde han sin jävla blås som bara die istället för... Ja, hi, jag är inte bett. Nu är ju alla inne på A. Det var ju mindre bra. Men vem är det som är där borta? Det är någon som typ defender utan bara köttar. Jag tror det är Soldier faktiskt. Tror jag. Fast vi kan ju inte ha Soldier här precis. Så det är säkert Soldier som defender i alla place. Ja, men det var det och nu är han död. I know they're taking the objective. I need it back. Det ska du inte alls då. Wow, kör så här. Den här ska de också ha buffat så den tar mer. Tror jag läste. Men det kanske var helt fel. Okej, okay. alla på mig, alla på en. Ja, men det är schysst, det är schysst. Det är schysst, grabbar. Kan jag inte ge lite chans här i alla fall. Okej, okay, nu ber de. Vi kommer förlora den här också, tror jag. Skräm mig fan på det kommer jag. Come on guys. Ja, oh, Legend Soil, Solly. Jag försöker. Om du kunde hila lite. Nu ska vi inte vara såna. Han healar säkert jättebra. Nu ska vi se. Vi måste liksom teamworka. Måste vi. Nu ska jag här av någon så hooked. Varför fick jag inte dig? Varför fick jag inte dig? Why didn't I get you, sir? Heal up! Heal up! Vart är våra mercy? Damn! Alltså, vilket kaos det är! Ja, det är bra att du kör den nu. Jag fan är död. Jag har ingen aning vad jag håller på med. Och där fick han agat ju in med size. Det här är ju kört. Är inte möjligt. Redan nu när de vinner. Är typiskt. Hur fan ska man kunna vinna det där? Kanske man har ett bra team. Who knows. Nu ska vi köra Low Gravity. Vilket är andra arkad. Eller det är ett arkad gameplay som kom i den här patchen. Så stanna kvar. Så får vi se vad Low Gravity är för någonting. Low Gravity är låg gravitation. Men man ska väl typ hoppa runt jättehögt. Vi får se. Yes, vad vinner i game mode vid namn Low Gravity, vilket är basically ett helt vanligt game mode fast låg gravitation. Jag vet inte riktigt vad som skulle vara fancy med det, men i alla fall vi hade tänkt att vi skulle köra Fara. För var inte roligare än att aldrig kunna landa eller någonting. Jag vet inte fan vad jag snackar om. Och så ska man ha aim också, det är ju någonting överskattat som aldrig jag riktigt fattar, men försöka skjuta ner en annan Fara som inte heller har någon aim. Det går bra det här! Nej, det gör det inte. Det går åt helvete och jag tvärdör. Jag tänker inte spela med Farah i alla fall. Det är en sak som är säker för jag har absolut ingen aim. Vi kan köra McCree. Det är i alla fall kanske lite bättre one-shots. Om man kan få börja. Japp. Yep. Ja, det är väl klart så fan att de ska ta över den först. Men vi tar tillbaka den. Det brukar vi göra. Om någon ens kunde leva, det verkar som att hela mitt team är tvärdört. För vi har en Genji här och en Widow. Vem fan är Widowmaker i sån här game mode? Inte jag i alla fall. Obviously, eftersom att jag just sa, tack för den, du sköt upp mig i luften. Jävlar vad jag flyger runt. Damn.
Jag träffade eller? Bara stilla, vad fan. Ha, den där var snygg, den där var snygg. Kan man inte rulla i luften, fan vad värdelös. Nu, rulla runt, sa hunden. Någonting. Träffa då. Ja, men det här går ju jävligt bra. Skulle jag inte påstå. Men det gick i alla fall bättre att köra McCree än vad du gjorde att köra Farah. Det är en sak som är 100%. Men hur det går för vårt lag, det är ju en helt annan historia. Stod just Tracer och var redo för att ta självmord, eller vad fan gjorde hon det i vägen? Nej, nu ska jag inte vara såna. Ja, Zenyatta is here, men du kanske ska vara på site istället för att springa runt en bas. Just saying. Kan ni gå på? Ja, men Farah! Ja, flyg upp i luften. Så, one-shotted bitch! Inte för att det var en one-shot, men... Kan du sluta flyga, eller? Du är ingen jävla fågel. Folk dör ju som flugor. Inte bara jag som tycker att det känns bra att köra McCree på det här. Men det är jag som dödar som McCree. Hej på dig, oj! Jävlar, vad försvann! Wow, göm dig, din tjockis! Det går bra. Det går skitbra! Inte vet jag fattar någonting, men... Det verkar vara helt normalt bara när man vägrar landa på backen. Åh, fint om jag hade fått en smäll till, då hade han varit tvärdöd. Tack så mycket, Soldier, du är generöst. Men Farah, för fan! Kom ner på jorden, för fan, så! The turret is going down. Åh, det här kan bli skitcoolt. Köra det high noon nu. High noon in där. Ohoho! Två HP kvar, det är ju skitbra. Vad fan gör han där? Nu, åh, oh, vad schysst det är, Zenyatta. Ja, jag vill älska med dig. Men, ja. Tack så mycket, Genji. Men nu jävlar ska du få smaka på klockan 12. Det är klart så fan han dödade mig när han kör sin ult. Det säger ju ett och annat. Men jag kommer, grabbar. Ska vi köra lite high noon? Jag skulle köra det, inte deras. Fan, fick han två pers. Jo, jag vet exakt vad jag ska göra. Det här kommer bli så jävla bra. Först vill jag skjuta ner honom. Skitsamma. Vi ska upp på ett ställe här. Nej, vi ska inte dragon konsumera någonting här. Vi ska upp här. Trodde jag, om det hade gått lite snabbare. Kan jag få hoppa upp? Woohoo, jävlar! Jaha, nu ramlar jag ner här. Alltså, det flyger ju lik överallt. Om jag kör upp nu, nu ska vi se här, och så gör jag så här, high noon. Och så fick vi, två pers läka, Bålsäkon Gotland, vad fan snackar jag om? Nu ska vi se, ta över den här jäveln. Ta över den här satans jäveln så kan jag vinna. Ja, men vad bra att du träffar då, bara för att ha Michael Jackson skins eller vad fan är nu. Nu! Bra Soldier, det tar vi! Du och jag mot världen. Nu vart det tyst. Nu vart det väldigt obehagligt tyst här. Vänta, wow. Jag gjorde just när de var dödad utav Genji där. Det var ju jävligt schysst gjort utav mig. Kom igen nu, det här tar vi. Det här tar vi, pojkar och flickor. Oh jävlar, titta min HP. Det här är ju inte precis erotiskt på något sätt. Mm, precis. Hej på dig. Overtime. Ska vi se om våra nissar här kan överleva det här. Om han kan hålla sig på backen då. Kom igen, in på sajt nu då så vi kan ta det här. Jag blir väldigt trött på det här. Flyga runt och flumma som en... Jag vet inte vad. Nej! In med dig! Widow, du förlorar ju tack vare dig. Jag måste skylla på någon, man kan ju inte skylla på sig själv. Det är inte mitt för att vi förlorar. Nog för att inte jag gjorde piss, men det hör inte hit, en helt annan historia. Men det är fortfarande chans på att vi kan vinna. Om de inte vinner den här också, då är det helt kört. Men det är bäst av tre, alltså. Who knows? Jag tror inte jag ska fortsätta som McCree i alla fall. Jo, jag ska fortsätta som McCree. Nej, jag ska inte fortsätta som McCree. Eller ska jag? Jag är kluven. Jo, vi kör McCree. Vi kör McCree, för då kan man få så fina one-shots rakt i pannan. Undrar om jag kan dansa som McCree? Det kan jag inte göra. Men jag kan snacka. Jag kan säga watch and learn. Watch and learn.
Nu kör vi. Nu kör vi. Hoppa runt lite. Inte så lite eller för den ena. Undrar om de där går att skjuta sönder. Det har jag aldrig provat. Inte för att jag bryr mig. Oh, flyger runt för folk överallt. Vad hade jag väntat med i det här game-modet i och för sig. Och så hoppar vi också ut. Oh, hej på dig. Kan jag få träffa dig eller? Stilla! Woof! Wow, hans kule flög ju bra långt. Okej, nu ska vi inte säga sånt. Han misstas ganska grovt, men... Oh, jag vill ha HP. Sneaky pick-a-like. Fick jag den inte ens. Rakt i pannan. Där dog jag rätt hårt faktiskt. Det var inte så att han sköt mig utan han puttade mig in i väggen så jag dog eller vad det nu var. Visst inte om man tappade HP av det. Tydligen. Eller vad fan han nu sa. Han kan säga så mycket som I'm a huckleberry. Nu tar vi tillbaka den här. Åh, vad snygg träff. Inte för att han dog, men det var snygg träff i alla fall. Vad fan gör han i taket? Vad i hela friden? Vad gömmer sig i taket? Okej, okay, inte för att jag skulle upp hit, men det blir jättebra. Stanna! Freeze! Kan träffa också. Träffa, sa jag. Din gurkmeja. Åh, det här blir bra. Det där blev bra, inte för att det gjorde någonting riktigt, men... Håll den här nu. Där kommer han. Oh! What's up, soldier? Ouch. Ouch. Ow. That hurt me really bad. Jag vet inte varför jag går och säger massa så här quotes in game, men det blir säkert jättebra. Nu ska jag döda den där jävla soldiern som dödade mig. Om inte du hade kommit in i bilden och bara titta på mig. Jag kan skjuta granater på dig. Här står jag i hörn och skjuter. Wow! Han dödade mig. Det var inte ens han som dödade mig. Det var någon som bara tog äran. Nu ska vi se här. Hur långt är det kvar för min ulti? 97, varför tittar jag inte själv? Fire in the hole, nu är det någon som kommer dö. Om jag kunde träffa lite här. Om du kommer ner hit, det här blir bra, det här blir bra, det skjuter vi. Om jag kunde träffa lite, jag ber om ursäkt för den du. Det här känns inte bra. Så ja. Och så träffar vi dig också. Nej, skitsamma då. Han dog i vilket som. Kan vi få börja igen? Let the dragon consume. Nu vill jag komma fram och köra high noon på alla så alla bara tvärdör. Och så blir det rena rama. Men varför kör alla andra high noon så fort jag gör det? Jag fattar inte. Eller alla andra. Ja, den andra. Om jag hoppar. Och så kör jag high noon så här. Wow. Och så träffar jag inte en jävel för alla bara gömmer sig. Så, jag träffar inte honom för han drar sin reflekt och dödar mig istället. Shit, bra. Han fattar ju direkt. Ju fan, jag är så dum. Okej, 98%. Nu tar vi den här. Kolla, kolla, overtime, den bara sjunker. Nej, nu då. Nu kollar den bara, sakta. Nej, nu då, bara, Skitsamma då. Skitsamma, vi kunde ha vunnit där. Alltså det här är ju ett väldans sätt att öva sin aim på, men inte för att jag får någon träffa riktigt. Åh, nu kommer han där och kör sin ultimata. Så, ja. Fan, vilka träffar jag får. Nästan så jag skulle kunna varit med i någon skyttetävling här. Alltså. Uff. Nu tar vi tillbaka den här. Varför tar jag den själv för? Vart är alla mina bros? Nog för att man brukar säga bros before hoes, men det är inga hoes här så det blir jättebra. Stilla! Miss. Nu är det vår. Nu håller vi den här. Döda honom. Nu!
Vad är det som åker runt och låter som en pansarvagn? Det ska vara en bastion här någonstans, säger jag. Nu tar vi den! Ja! Fy fan vad jag är grym! Fy fan vad jag är bra! Fy fan vad jag är bra! Hej dundrans kalas! Okej, nu står det 1-1. Så vinner vi den här. Då vinner vi alltihop. Avgiftslöst, tror jag inte behöver förklara och vidare hur det där fungerar. För ni har kört helt vanliga game modes. Och det här är som helt vanliga game modes. Så det enda som är skillnad är att det är low gravity. Game mode heter low gravity, det säger sig självt. Nu lugnar du ner, men det där är väldigt dramatiskt. Man säger istället... är mycket trevligare. Okej, vi har en Winston, vi har en Junkrat, vi har en Hanzo, vi har en... Bastion. Och en Soldier. Och så Majara såklart. McCree, one and only. Fan with the hammer kills. Fan betyder det? Måste jag googla. Yeah, capture the objective. I will catch up the objective. Så sant som att jag heter Oliver. Nu är det kaos här. Nu kommer alla bara dö. Alla bara dör. Och jag dör. Jag vet inte vad som händer, men alla bara dör. Så, jag också. Ja, det blir bra! Och sen vill jag gärna ha ost på den också. Nu tar vi den. Så jävla duktiga killar i mitt lag. Jag blir så imponerad. Jag blir så impressed på dem. Riktigt begåvat gäng som jag hamnar här med. Speciellt han Pro att... ingen aning om han ens gör ett piss, men... fan, kommer en flygande jävla... wow! En flygande Roadhog, det lät ju lite farligt. Åh, men typiskt att han ska få ett HP kvar eller någonting. Det där var väldigt frustrerande faktiskt. Hade inte den där feta apan kommit där, då hade jag vunnit. Men det är klart att den feta apan ska dyka upp mitt från ingenstans. Men titta på mig, jag har ett laservapen. Som är av el i och för sig. Fast laser är ju för el, om man tänker så. Ja, här var det kaos. Döda den feta apan! Nu, dö! Nej, nej, nu! Där ja! Då gör vi så här. Och så gör vi så! Nej. Gå typ... lägg dig eller någonting, det där var fan inte okej. Okay. Det var inte okej, okay. Man går inte bakhåll när man har en sniperbussa. Man gör det inte. Jo, det gör man. Men ändå inte, jag vet inte vad jag snackar om. Bäst i min käpa måga bli. Alltså det behövs en träff till. Hur svårt ska det vara? Titta, en träff. Nu jävlar ska jag hoppa upp till henne så ska hon få smaka på... wow, Gotland! Bra att han stannade mig med sin jävla reflekt. Det börjar bli väldigt frustrerande när det dör hela tiden. Liksom 13 deaths, 21 eliminations. 14 final blows. Ja, ja. Fan with the hammer, det kanske är den. Du tror det. Nu! Titta vad duktiga de är! Ja, ni är så duktiga! Ja, vinner jag godis. Nej, det får ni inte. Retard. Kunde jag ge mig fan på att han kommer med sin jävla ultimata dans där. Stilla! Skitsamma då. Måste ta musmattan slut så att jag inte kan röra musen mer. Det är bra, det är bra! Was it worth it, Hanzo? It was totally worth it, Hanzo. Was it worth it? Han Crimson, han är jävligt förbannad skulle jag tro. Vad gjorde Hanzo då som var så frustrerande? Han heter liksom Wild Turtle. Du kan ju inte klanka ner på någon som... en vild sköldpadda liksom. En vild sköldpadda, är det en snabb sköldpadda eller? I don't know. Wow, wow, wow! Kommer feta apa i 120 blås från ingenstans. Ah, ja. Lek med den feta apan själv. Nu ska vi se här. Var fan kom den feta apan hit det plötsligt? Oh, I got you in my sights, ska du säga det? Det här är ju spännande. Men du din lilla sniperåtta. Oh, feta apan är här. Ja, men det är ju nästan roligt det här va. Det är ju skitkul va.
Nej, det är det inte. Titta, det står 89,90. Vinn det här nu bara. Prova att visa vad du går för när du springer där med dina tajta byxor. Man måste typ springa snabbare med tajta byxor eller någonting. För alla som springer har tajta byxor, så man måste typ springa snabbare med det. Det är därför jag springer så jävla sakta, för jag har pösiga byxor. Just saying. Nu ska vi se. Om du tar bort din sköld där så blir det jättebra. Vad fan håller du på med? Tycker du att du är rolig eller? Är du rolig? Apan skjuter in i luften. Haha, sköt apan i luften om vi vinner. Booyah, yeah. That's the way to go. GGVP, du, det är jag som är GGVP. Good game, wow, well played. Yes, det var allt för den här videon. Om ni, oh, fan, kolla, titta, jag fick play of the game. Hur fick jag play of the game? Sharpshooter. Jag träffar ju inte ens, det var ju sämsta jag sett. Titta, var det där play of the game? Var det play of the game? Hur fan var värdelöst. Ja, nej, men det var allt för den här videon. Ni får absolut inte glömma att trycka på gilla-knappen, dela och prenumerera, så hörs vi i nästa video. Men tills dess, för det så sjukt jävla bra, så hörs vi. Tack och hej, leva på steg. Booyah.